Välkomna. Det här är en helt vanlig värld som vi har skapat och det kommer absolut inte hända någonting. Jag ska bara gå här och titta lite i den här fina... Kim? David! Nej men Kim, vad har du gjort nu, Kim? David! Nej men vad har hänt med dig? Har du ätit för mycket tacos igen? Jag åt en sån här Alice i Underlandet kex eller vad det är för någonting. Ett Alice i Underlandet kex? Ja, men du vet vad jag menar. Du har sett den filmen, herregud. Ja, jag vet inte riktigt. Blir hon stor då? Jag kommer inte ihåg. Och liten. Alltså, Jesus, det luktar jättemycket tåsvett här. Du är tåsvett. Nu luktar det prutt från arslet också. Det ska inte... Du är. Det ska vi inte prutta om. Ja, det här är en mod som installerat. En fabric mod. Lite annorlunda än... en curse forge för gång det här. Men, jäklar! När du höll i det här blocket så var det jättestort. Håll det igen. Oj, jävla stort! Sen när du sätter ut det så är det litet. Vad pyttelitet det blev! Vad pyttelitet! Ja, det är i alla fall en mod där man kan förstora och förminska allting. Och det är inte som den här shrink-modden som vi hade, som är ganska B i jämförelse med den här. Utan skulle vi till exempel här ha scale, set, base och sen typ 0,1 på Kim Power. Kolla här. Den är jättestor. De är ju superstora. Det ser ju skitkul ut. Hej då, Kim! Hej då, Kim. Så blir hon pytteliten. Och det är hon 0,1 i storlek. Du är alltså 3 pixlar hög. Exakt lika stor som i den här modden vi kör med annars. Men en liten blomma! Och när jag håller i den då. Och sen blir den stor. Nu är den jättestor. Och du springer liksom lika snabbt som man skulle göra ifall man var liten. Nej! Jag ska sprayfa dig! Ja, för jag kan inte hoppa, nu kan inte jag komma upp. Åh gud, jag har förlorat 3 hjärtan. Ja, men vänta, jag kan fixa. Här, jag har en stege till dig, klättra upp på den. Åh, du är så snäll. För det är det som är roligt här, man, i shrink-modden som vi har kört med till vanliga Curse Forge, då kan man liksom hoppa upp och man springer asnabbt också, men här rör man sig jättelångsamt. Jag är hungrig, du som ändå är creative. Ja, vill du ha lite kött? Oh. Du kan få lite lax, för det är ändå nyttigt kött. Jävla stora laxar! Njam! Så om jag nu skulle göra mig jättestor, kommer jag se dig då? Coolt. Jag vet inte. Vi tar typ 10 på mig, för det var så stor som du var förut. Så. Jag ser en... En liten plupp ser jag där nere, som är Kim. Jag kan säga att jag ser en jättestor plupp. Det gör du, ja! Försöker du putta mig nu? Kommer att slå dig här. Slår du mig? Det gör inte ont. Ja, just det, jag är creative. Vänta, jag kan gå in i vanliga. Ska se om jag får ont ens. Så. Slå mig. Oj, jävlar vad du slog bort mig! Jesus vad du slog bort mig! Testa slå mig då. Alltså, jag kommer dö. Jag kommer rådö. Nej, okej, okay, det var bara ett halsjätte. Jaha, jag nådde det i alla fall. För jag hör ju liksom inte... Det är knappt så jag hör det, jag tar bort de här blocken. Ja. För det går ju inte att spela survival så här, typ. Alltså, skulle jag försöka... Alltså, kan jag försöka ta ett träd här så kanske går. Jag är så liten. Jag ser det ju inte ens härifrån. Men om vi nu... Jag kan inte placera ett block liksom för att jag inte kan hoppa tillräckligt högt. Alltså så här under mig menar du? Men herregud, vad händer nu? Nu är jag stor. Nu är du 20 gånger så stor som man är i vanliga Minecraft. Men det kan bli värre. Det kan bli värre, Kim. Det kan bli värre. Jag är typ 30 nu, eller? Du är 40! Nej, 40 måste jag vara. Oj, nu är jag så, här, nu är jag så himla stor så att det är så här svårt att ladda in saker. Oj, nu är du 80! Oj, det där var inte bra! Det där var inte bra! Inte bra. Åh, då tar vi 50 då. Sjunk. Oj, oj, oj. Åh, så nu är det bättre. Okej, 80 ska man inte ta. Men jävla vad stor du är jämfört med mig nu. Ja, och du är stor. Då är jag ändå stor, ja. Och du, jag är typ lika hög som dina skor. Lite upp till knäna, ja. Alltså, du vet, jag är så stor så att det är liksom som fog, så jag ser inte dig. Så jävla roligt. Jag tar kort på det. Ja, det är så fint. Rolig mat. Oj, här brinner det. Men om vi då resetar oss. Scale reset at A. Så alla spelare resetas. Där är du. Där var han! Tjena, tjena! Nu kan vi prova att scale set. Rider du på den där nu? Base at E. Vi tar en storlek också. 5 at E. Så nu ska alla entities bli 5 gånger så stora. Och det blev de också! Det är vi med. Ja, så du... Det kom som då. Nej, hamnar det någon block eller?
Oh. Här ligger det kött, jättestora köttbitar. Men, där är du där. Kolla hitåt mot staden. Nej, men det är ju kaos i stan. Det är kaos. Jättestor katt. Nu ser man ju många, vet du, djur och sånt som faktiskt var här. Ja, kan man byta med dem fortfarande då? Ja, det kunde man. Allt fungerar precis som vanligt i Minecraft. Han är i huset. Men om vi blir små då? Mm. Om vi tar ett. Vi tar så här vanliga. Ja, precis. Vi tar scale, reset, base, ät A. Jag har ju ett. Ät A, så blir det, eller? Gjorde jag fel? Jag vet inte! Nej, scale reset. Ät A, så är det, så. Nu är vi små, nu är vi vanliga liksom. Och de här är giganto. Jag måste ju rida på en häst. Nej, akta han här. Ja, han borde ju mörda mig direkt. Men det där gör ju ingen skada på folk. Står du i luften, din fule lilla skit? Ja, han står ju här. Så alltså, det är snurrande häst. Det är så klassiskt Minecraft. Ja. Jag är jätteglad av den. Ja. Jag ska rida på hästen. Ja, prova. Mita. Oj! Nu är du inne i hästen, eller hur? Oh, jag ser mitt eget huvud i alla fall. Det är klart du är inne i. Testa själv att rida för att se ditt huvud. Ja, jag ska göra det. Oj! Ja, just det! Man såg... Nej! Flying is not the name word! Jag tog med hästen också. Så kan det gå. Inte alls med det på. Roligt. Vad kan man göra mer då? Du vet vad vi kan göra mer. Jag kom precis på vad vi kan göra mer. Oj, du får jättegärna berätta. Alltså, jag funderar på om vi kanske ska göra de här alla till normala, ja. Eller små. Eller nej, är de normala? Jag blir så förvirrad. Jo, de är normala nu. Nu är de lika stora. Ender dragon. Ska vi spola fram en ender dragon? Ja, vi gör lite längre bort bara för att annars kanske kallt. Vill du ha den mindre eller stor? Den ska ju vara jätteliten, gul. Jätteputte! Ja. Det här funkar ju ihop med alla moddar. Så att alla entities ska ju bli små. Så vi kan till exempel installera en typ drakmod. Och sen kan den bli pytteliten så kan vi rida runt på dem. Jag ska bara sätta mig creative så att den inte dör här. Jag ska också äta laxen ifall det händer någonting. Men då spånar vi fram en ender dragon då. Ender dragon. Så. Det är vanligt. Ja, just det. Oj, nu kommer jag dö. Men den flyger inte runt, va? Den... Men är inte du i... Nej, det är inte. Nej, okej. Jo, den flög omkring nu. Det brukar den inte göra, men tydligen så... Nej, den brukar inte göra det. Den åker runt och tar sönder saker. Vi gör den här jätteliten då. Mm, det tycker jag. Scale... set... Base... 0,5. Vi gör halva då. Och sen ät E. Det blev putteliten, dråke! Ja, blev putteliten. Där var, jag är jätteliten. Jag är inte jo, jag är också jätteliten. Dråken. Det var jag, tydligen. Det trodde jag inte jag skulle vara. Nej, hon är ont och är. Där är du, ja. Den är så liten nu. Och den är fortfarande lika snabb. Ja, fusk, säger jag då. Ja, ska du sätta ett... Ja, så, nu är vi vanliga. Den är skitsnabb ju. Ja, sjuka blir. Hon snurrar runt i cirklar, ja. Ja. Ska vi gitta ifrån eller? Vi kan göra så här. Kill at E. Oj, nu dog vi också. Nej, nu dog alla i bin också. Nej då. Jag gjorde det. Thanos snap gjorde jag. Ja, gjorde du. Kan inte du göra mig till creative? Eller har jag OP? Ja, det har du. Mot create. Titta där. Jag vill att vi ska åka och leta efter en stor sjö. Kom. Det är en jättestor gris, gris där. Ja. Ska vi ha typ fiskar eller? Nej, jag tänkte... Vänta, kolla här. Hur coolt. Jag ska bara clear weather här. Ja, tack. Ett rosa får, det är jätteovanligt. Ja, det är jätterör att de spanar. Ja. Kul att de gör det. Coolt. Nej, jag tänkte att vi ska åka och leta efter ett stort hav, liksom. Ja. För det här är ju bara små åar, eller vad säger man? En till by där. Ja, precis. Små sjöar och åar och... Jag får lite... Rapp. Nej, för min tanke är att jag vill vara stor och simma i havet. Ja, men det är väl klart att vi ska vara där.
Ja, för att när det är så här lite vatten och man är så stor, då kan man ju inte simma. Men jag vill att det ska vara djupt och jag ska vara stor. Och det börjar likna någonting här nu. Ja, så, nu eller? Börjar det bli väldigt mycket vatten. Här till vänster kanske. Det var en jättestor sjö här också. Mm. Vi kan ju typ locate, vad heter den sån där? Under vattnet. Ja. Monument. Ja, heter det. Där har vi den. Pop! Där har vi ett stort. Så du kan TP Kian till UFO. Du snäll, tack. Och här så mördar de massa squid. Ska vi bli stora nu då? Ja, nu ska jag jäklar. Sigma. Scale, set, typ base. Hur stora ska vi bli då? 20? 10. Vi börjar 10 så kollar 10. Vi. 10, ja. 1, ja. Upp! Ska se om vi går under vattnet här. Du försvann helt. Ser du mitt huvud nu? Ja, men jag såg inte din kropp så. Nej, okej. Så. Kanske alltså, ändå, jag är precis, man försvinner under vattnet, ja. Fan, vad märkligt. Hej, hej. Hej på dig. Och jävlar, vad fin. Ja, du är jättefin. Ja, vad simmar jag? Nu, det funkar. Vi kör effekt. Give. At A. Night vision. 1000. Ja, tack. 1000. Ja, det är 1000 ticks eller sekunder eller vad det är. Aj. Ja, men det går väl bra det här, va? Ja. Nu ser jag dig ovan vatten också när du är jättestor. Min dröm är ju sann här nu. Jag fick ju simma som stor. Ja, du kan bli det större. Du kan bli 40. Och så tappa det. Fan vad frameraten åkte ner. Åh, gud ja. Men jag kan inte... Nej, men du kan inte simma längre! Nej, är du för stor? Nej! Ja, men då får du vara 20 då. Nej, bra. Då kan jag nog simma. Eller? Ja, vet inte. Kan man inte simma? Nej, man är för stor fortfarande! Nej! Roligt. Då tar vi 15 då. Borde vara det ultimata. Då borde du kunna simma. Ja, nu kan man simma. Nu, okej. Simmi. Finns det något mer som vi ska kolla på? Bara for the goose and the gaffs and the laughs. Alltså jag vet inte, vad har vi? Alltså jag är nysig. Ja, jag är också lite nysig. Jag har nyss klart idag. Har du nyss klart idag? Ja, jag nöst jättemycket i morse och sen gick det över. Var är du då? Jag vill typ förstora alla fiskar i havet. Ja, jag tänkte alla... Ja, nej. Åh gud, gör det. Typ så delfiner och sånt där. Men det finns det här. Sluta skitknapp. Där, här är jag. Bakom dig. Ja, men om du tar så här förstora alla som du gjorde förut med alla djur och sånt, det borde funka. Ja, för fan gör det. Ja, precis. At scale set base 20 at E. Där är de! Åh, oh, jävlar! Nu är det kört. Okej, nu kommer alla grejer från underjorden också, ser du? Japp, jag kan inte göra ett skit. Nej, det här var ingen bra idé. Nej, det var ingen bra idé. Det kommer alla creepers och zombies och sånt också. Oj, Det här går nog jättebra. Tack för att ni kollade på den här videon! Nu har vi sprängt min dator här så det blir skitbra. Ha det bra allihopa! Hörs i van, hej då! Hej då!